På Azusa Street så förekom det ju väldigt många mirakler som var bekant. Och väldigt många blev frälsta, väldigt många blev fyllda av helig ande. Och när himlen då bryter ner på ett sånt fantastiskt sätt så kom förstås mycket förföljelse och mycket opposition. Och mycket kritik mot detta. Jack Deere skriver i sin bok Surprised by the Power of the Spirit. On April 18th in 1906, the Los Angeles Times reported a strange new revival that was occurring in the city under a headline that proclaimed Weird Babble of Tongues. A reporter from the paper stated that, quote, meetings are held in a tumble-down shack on Azusa Street near San Pedro Street, and the devotees of the weird doctrine practice the most fanatical rites, preach the wildest theories, and work themselves into a state of mad excitement in their peculiar zeal. Colored people and sprinkling of whites compose the congregation, and night is made hideous in the neighborhood by the howlings of the worshippers who spend hours... Hello, welcome in. ...who spend hours swaying forth and back in a nerve-wracking attitude of prayer and supplication. They claim to have the gift of tongues and to be able to comprehend the babble. Så det rapporterade alltså nyhetstidningen i Los Angeles. Henrik Engholm skriver i sin bok om väckelsen på Azusa Street att redan under den första veckans möten i april 1906 besökte och rapporterade en av Los Angeles tidningar alltså om Azusa-missionen och dömde ut det hela som den senaste galenskapen i stadens religiösa värld. Rapporten beskriver att församlingen jagar upp sig i ett tillstånd av galen hänryckning, svajar fram och tillbaka och tjuter av salvor av obegripligt babbel under ledning av en eldig, gammal, enögd, färgad predikant med en miniatyrbibel i den ena handen. Han berättar skeptisk att där fanns en man som påstod sig vara en nyomvänd judisk rabbin vid namn Gold som blivit mirakulöst botad. Trots sina fördomar och bristande insikter är likväl de sekulära mediernas röster viktiga för att få en helhetsbild av skeendet och hur det uppfattades. Efter en tids upptagenhet av andra nyheter, och då inte minst jordbävningskatastrofen i San Francisco som för övrigt inträffade samma dag som den artikel jag nyss läste ur publicerades. Men efter då att andra nyheter uppmärksammas så besöktes missionen på nytt av journalister under sommaren 1906 då arbetet vuxit ordentligt sedan april. Skildringarna följer regel ungefär samma mönster. Många av dem är öppet rasistiska och upprörs av integrationen och framförallt att afroamerikanska män la händerna på och öppet omfamnade vita kvinnor. Säkerligen försik ett och annat som man med rätta kritiserade, men på det stora hela gör medierna inga försök att förstå det man skildrar och nyanserar. Nyanser saknas helt. Det är mycket vanligt, historiskt sett, att ryktesspridning uppstår kring nya religiösa rörelser. De lokala medierna var sannolikt inte alltid så noggranna med källorna. Den tidiga kristna kyrkan beskrevs till exempel som ateister, som åt rituellt mördade spädbarn och hängav sig och åt sexuella orgier av vissa utomstående. Att det sällan rapporterades något positivt i den sekulära pressen var dock möjligen något som snarare uppmuntrade pingstfolket än något som slog ner dem. De fick ju lida förföljelse för Kristi skull. Och skulle de någon gång ha känt sig orättvist uthängda var det säkert en viss tröst att den egna tidningens upplaga sannolikt vida överskred någon av Los Angeles olika tidningar. De går ut en egen tidning som heter Apostolic Faith. Det var inte bara i medierna som pingstfolket löpte gatlopp. Skriverierna bidrog till förföljelse och trakasserier som tog sig uttryck på många olika sätt. Upprepade gånger arresterades församlingens medlemmar för förargelseväckande beteende eller för galenskap. Många drogs inför rätta och bötfälldes eller spärrades in. För församlingens självförståelse så bidrog detta delvis till att man fick det bekräftat att apostlagärningen upprepar sig. Härligheten var på väg att upprättas och med den också förföljelsen. Bland allmänheten höjdes röster om att myndigheterna skulle slå igen missionen med tvång.
Detta inträffade aldrig, men däremot så stationerade stadens poliskår konstaplar på missionen för att övervaka mötena. Dessa ingrep när de tyckte ljudnivån blev för högljudd, samt några gånger då ovälkomna entusiaster eller argsinnade kritiker försökte inta scenen mot församlingens vilja. Det är på många sätt dock intressantare att se hur den religiösa pressen och kristna predikanter skildrade Azusa-väckelsen. Senare i boken återges ett antal personliga berättelser som alla är sympatiska, som de flesta på något sätt blev en del av den gryende rörelsen. Men det fanns förstås också kritiska röster och andra som ville vara sympatiska men som ändå inte ville identifiera sig helt med vad som pågick. Som så ofta i fallet så kom de mest kritiska rösterna från de som hade störst sällskap med pingstfolket, nämligen helgelserörelsen. Det finns naturligtvis ett större intresse och större behov att kritisera och tala till rätta just för att man har så mycket gemensamt. Sedan är det ju så att pingstväckelsen till en början hämtar många av sina anhängare från olika helgelsegrupper. Ett tidigt avståndstagande kom från en helgelsetidskrift som heter Rocky Mountain Pillar of Fire. Författaren C.W. Bridwell hade tillbringat 3 månader i Los Angeles och var upprörd över överflödet av villoläror och avfälliga helgelsegrupper i staden. Han skriver: "Det senaste som har dykt upp på den religiösa scenen där är en liten grupp som under ledning av en neger hävdar att de har tagit emot tungotalets gåva. Dessa människor lär att det finns 4 nådeverk: rättfärdiggörelse, helgelse, dopet i den helige ande och tungotal. Det vore en stor välsignelse för alla om de hade lärt om ett 5:e nådeverk, ett dop i sunt förnuft." Förutom att artikeln avslöjar författarens nedlåtenhet gentemot afroamerikaner så visar det givna citatet dessutom att han inte hade någon korrekt bild av gruppens utmärkande undervisning. Man lärde inte att tungotala på ett 4:e nådeverk. Många andra röster menar att Azusa-maskinen var ett näste för spiritism, djävulens bländverk och fanatism, samt att pingstfolket hade fallit ur nåden och var på väg att gå förlorade. Flera fällde också nedlåtande och rasistiska kommentarer om de andra uttryck som förekom bland pingstfolket och jämställde det som med voodoo och afrikansk vidskeplighet. Men det fanns också mer sofistikerad och teologisk kritik av den nya rörelsen. Många helgelsepredikanter försvarar ivrigt den bibliska och wesleyanska sanningen om de 2 nådeverken, men menar att de karismatiska gåvorna inte längre ges i församlingen. Det senare skulle också bli den begynnande amerikanska fundamentalismens primära kritik mot dem som hävdar sig ha andens gåvor. Från många predikstolar i Los Angeles varnades det för den nya sekten. Den metodistiska ordföranden för Los Angeles Church Federation kunde efter ett besök på Azusa Street sommaren 1906 lovorda gruppens evangelistiska iver, men var rädd att entusiasmen riskerade att slå över i galenskap och bli farlig. Detta ledde organisationens medlemskyrkor att omedelbart försöka föregripa fanatikernas framgång genom ett samarbetsprogram som innebar regelbundna gatumöten, bönemöten för väckelsens stora evangelistisk kampanj under 1907. Azusa-missionen hade med andra ord gjort ett imponerande intryck också på sina kristna meningsmotståndare bara efter några månader. Jag har dessutom hittat en man som heter Soldier i efternamn, och i förnamn heter han något med A, men jag har bara fått tag på hans initial. Men han skriver en skoningslös kritik när det gäller Azusa Street och den första pingströrelsen. Och det intressanta är att han ett tag var en av dem. Men sen tar han väldigt tydligt avstånd från honom. Så jag ska läsa ett utdrag vad han skriver. Det här finns på hemsidan azusastreet.org. Då har de mycket material från veckan, bland annat vad några kritiker skriver. Så han inleder sin redogörelse som sen publicerades i den här tidningen som Engholm nämnde. Rocky Mountain Pillar of Fire. Han inleder med ett bibelord. Andra Thessalonikerbrevet 2:11-12. "And for this cause God shall send them strong delusion, that they should believe a lie, that they all might be damned who believed not the truth, but had pleasure in unrighteousness. In these last days, Satan has opened the slimy channels of the pit and poured out every delusion imaginable. Through false doctrines and apostate churches,
He has captured movements and individuals and scattered the people as a sheep without a shepherd. Recently, there began in Los Angeles, California, a soul-destroying work called the Apostolic Faith Movement, better known as the Tongues, whose awful heresy has already spread throughout the country and deceived thousands. Because of disobedience to God, the writer was turned over for a short time to this awful delusion, from which the Lord in his infinite mercy delivered him. I was some months ago connected with the burning bush work in Chicago, but the Lord clearly led me away from it, knowing that nearly all the so-called churches and religious organizations were backslidden. I found myself in a most pitiable condition, not knowing which way to turn. Finally, I left Chicago for Los Angeles. When I came to Los Angeles, the devil soon led me to the well-known Snake's Nest on Azusa Street. I had heard that A.G. Garr, in host meetings I had been converted, had received this baptism of tongues, which strengthened my confidence in this Babylonian mess. In the very first meeting I attended, I felt a strange power take hold of me, and being in a state where I had no spiritual discernment, I thought this to be the power of God. I was perfectly honest and went into the thing with great sincerity. Before realizing it, I found myself at the altar trembling under this demon power. At once I felt someone take hold of my head, and a shaky, trembling, colored woman held my head, probably half an hour, without any possibility of my getting loose. At last I was relieved, but this strange power still had hold of me. The next evening, while in prayer, shortly before the service, Glenn Cook, well known for his crooked past, came over to me and laid hands on me, claiming the Holy Ghost had told him to do this, and said, "Receive ye the Holy Ghost." Instantly, this I know now, hypnotic demon power took possession of me, and I shook until it seemed impossible for me to hold together. Then this power took hold of my jaws, and they worked until they almost ached, while strange unknown voices kept creeping up in my throat. All at once I began jabbering off in a so-called foreign language, which was the Bible evidence, as they claim, that I had received the baptism of the Holy Ghost. I somehow felt happy and strange at the same time. Someone got up saying, "The Lord has given me the interpretation. I think the language this young man receives is the Madagascar." Och sen går han vidare med att beskriva först att han är övertygad om att det skedde genuina mirakler på Azusa Street. Han säger till exempel allt tungotal var inte bara babbel, utan jag var vittnen till att folk talade existerande språk. Och detta beror på, säger han, att enligt andra Thessalonikerbrevet 2:9 så kommer Satan att göra falska tecken under. Och det är det som sker. Och sen går han vidare och förklarar då, ger argument för att det här är djävulens verk. Han ger exempel på några pingstvänner som levde i synd, eller som i vart fall syndade. Och enligt hans egen teologi så bör man vara syndfri när man har tagit emot helgensens nådeverk och sen andedopets nådeverk. Men pingstvännerna var uppenbarligen inte syndfria. Och sen har han en dröm som han beskriver som det som gjorde att han befriades från den här villfarelsen. Och i den här drömmen så såg han en stor orm som kommer emot honom och liksom försöker typ äta upp honom. Och då tar han en hammare och slår sönder den här ormen. Och på något sätt så han har redan börjat liksom få misstankar gentemot Azusa Street utifrån de här predikanterna som han såg och syndade. Och liksom han säger, jag förstod att när hammaren på något vis representerade det ljus som jag hade fått ta emot, så liksom
Hans egen tolkning av drömmen var att Sunset Street och tungotalsrörelsen var den här ormen som han nu liksom slog sönder. Mm. Så då bestämde han sig för att lämna pingströrelsen. Och sen blev han då som synes en våldsam kritiker. Och det intressanta är, tycker jag, att det slutar med att hon avslutar sin artikel med att beskrivarna går till William Seymour som ledde gudstjänsten på Sussex Street och berättar att han ska lämna pingströrelsen, och han säger det här är av djävulen. Och William Seymour säger, nu har du begått den oförlåtliga synden. Vilket gör att den här Soldier blir än mer rasande. Mm. Sticker därifrån. Och den oförlåtliga synden, det är ju att häla mot den helige ande. Det står ju i Matteus 12 att Jesus botar en demoniserad man som var blind och stum. Fariserna säger att det är med hjälp av Belzebul, demonernas furste, som Jesus driver ut demoner. Och då svarar Jesus med det uppenbara logiska felslutet i det. Liksom, djävulen krigar inte mot sig själv. Liksom. Man, det är Guds ande som driver ut demoner. Liksom. Demonen driver inte ut demoner. Men sen säger han också just det här. Att all synd och hädelse ska människan få förlåtelse för. Även om de säger något mot människosonen. Men hädelse mot anden ska inte förlåtas. Och det tolkas som många, alltså i den här kontexten, att när liksom fariserna säger att ett verk som är av anden liksom är demoniskt, och att man inte bara liksom råkar sig utan faktiskt menar det, liksom, då har det gått för långt liksom. Och det är det som jag tycker är så hemskt, alltså när det står detta svart på vitt i Bibeln, att man ska inte häla mot den helige ande. Det är jätteviktigt att ha ursynningens gåva, och därför är det väldigt fint att man är oerhört försiktig med att säga att ett övernaturligt verk är demoniskt om man inte är helt och hållet säker på sin sak. För vad är det som gör att kritiken inte bara den här Soldier, utan de har exempel på flera andra, till exempel en kvinna som heter Alma White, hon liksom beskriver att det här är djävulens bländverk för att han uppträdde som en ljusets ängel och sådär. Vad är det som gör att man som kristen liksom så oerhört extremt tydligt säger det här är djävulen? Man liksom vet att man ska inte häda mot den helige ande. Är det liksom okunskap? Eller liksom vad är det som orsakar en sån oerhört motstånd? Och det jag också tänker på, det är att en väldigt vanlig kritik, eller en vanlig kritik mot den moderna karismatiska rörelsen, typ Toronto Välsignelsen, så förekommer det folk som säger att det här är demoners verk. Det finns en väldigt inflytelserik hemsida som heter Bibelfokus, som utmålar stora delar av den karismatiska rörelsen som drivna onda andar, liksom kundalini-andar. Och det är en anklagelse som man ska vara oerhört försiktig med att säga. Liksom. För det är definitivt inte att peka med. Och sen är Gud förstås nåderik, och han ser liksom inte bara till vad munnen säger utan till vad hjärtat faktiskt tycker. Så liksom, det kan mycket väl säga att man liksom i okunskap för att man inte är insatt eller så här, säger att den heliga andes verk är demoniskt utan att man liksom gjort så mycket research kring det så här. Men liksom man ska vara oerhört försiktig med det. Och det var något som drabbade den tidiga pingströrelsen. Och liksom förföljelse och opposition drabbar varje väckelse i olika form. Så det är något som vi ska jubla över, som Jesus sa. Mm. Det är något som hör till att följa honom, ta upp sitt kors. För att när så många liv uppenbarligen
blir förvandlade till, till Guds ära och härlighet. Och när så fantastiska under sker, när så många människor kommer till tro, så är det bara att vi fortsätter verka i det, även om världen bjuder på opposition. Mm. För att Guds rike måste spridas, liksom, oavsett vad människor säger. Mm. Det är en läxa från Azusa Street. Mm. Nu ber vi inte för förföljelse, utan för väckelse. Och att Gud förbereder oss på förföljelse. Mm. Mm. För det är svårt att separera. Mm.